12.58. Här är det A och B. Ser ni skillnaden verkligen mellan uttryck och ekohund? En uttryck så frågar man förenkla. En ekohund så ser man less ekohund. Okej, ska vi kolla på A nu då? Så har vi x plus 5x. Så har vi 6x minus 12. Ni kan inte förenkla mer. Däremot, den här kan ni förenkla 6x minus 12 är lika med 0. Ser ni att vi har förenklat först? Nu är vi redo att lösa. Vi har negativ 12, motsatsen på den är positiv 12. Positiv 12. Så har vi 6x är lika med 12. Och dividerar vi med 6, båda led. Så har vi x är lika med 2. Och så måste man tänka om det är sant att 2 minus 12 är negativ 10 plus 10 är lika med 0. Det är det sant. Här är svaret rätt på värde på x.